Det har gått snart 4 år sedan en 30-årig djurvårdare hittades död in i ett varghäng på Kolmårdens djurpark utanför Norrköping. Idag under fredagen så inleddes den första av en lång rad rättegångsdagar. Man beräknar att det kommer att pågå under 1,5 månad minst. Och man har också kallat in ett antal expertvittner från flera andra länder där man anser att man har tillräcklig kunskap att kommentera hanteringen av vargar som man har haft på Kolmårdens djurpark. Det här är den första rättegångsdagen i ett stort mål som har tagit väldigt lång tid. 4 år, varför så lång tid? Det är en stor och komplicerad utredning. Det är många personer som har hörts. Vi har fått tagit 2 omtag när då internationella experter har hört av sig till oss och sa att de har velat lämna kompletterande information. Vi väcker åtal efter 3,5 år och då har det dessutom då varit ett delgivningsförfarande där advokaten har haft 2,5 månad på sig för att läsa in materialet. Med tanke då på komplexiteten i utredningen, med tanke då på den stora bevisningen som har samlats in och att vi då under den här utredningen till flera länder haft en begäran om internationell rättshjälp där vi då måste följa en viss procedur. Då tar utredningarna så här lång tid. Det är ett digert arbete och ett stort förundersökningsmaterial. Men fortfarande så förnekar ju både Kolmårdens djurpark AB och den dåvarande zoologiska chefen Mats Högren brott. Är ni förvånade? Nej, är man inte själv övertygad att man har gjort fel, då förnekar man ju självklart brott. Är du överraskad över de många tomma dokumenten i arbetsmiljödokumenten från Kolmårdens djurpark? Ja, en av anledningarna till att vi då började från början med Arbetsmiljöverkets inspektioner var ju då att visa att Arbetsmiljöverket i inspektion efter inspektion har riktat kritik mot Kolmården för det brister i deras arbetsmiljöarbete. De har också riktat kritik på just de punkterna som vi grundar vårt åtal på. Det vill säga det brister i det systematiska arbetsmiljöarbetet, det brister beträffande ensamarbete, det brister beträffande utrymningsvägar. Det påpekas lång tid innan den här olyckan inträffar av Arbetsmiljöverket. Och när då i sitt svaromål säger de att ja, vi ska börja ta tag i de här bitarna, vi ska börja genomföra vårt arbetsmiljöarbete. Och när vi då synar det dokumenten som finns då tillgängliga efter olyckan så är det bara blanka sidor. Nästa rättegångsdag blir på tisdag och då kommer åklagaren att få fortsätta med sin sakframställan. Då kommer man bland annat att presentera de här sakkunniga från utlandet. Man har hämtat in experter från Österrike, från Norge och från USA för att kommentera just hanteringen av varg på Kolmårdens djurpark. De andra djurparkerna som då de här internationella experterna kommer från har ett helt annat säkerhetstänk. Helt mycket, mycket mer rigorösa säkerhetsregler man har haft då i Kolmården. Och det är det de bland annat kommer att berätta om. Sin hanteringsmetodik som skiljer sig lite från Kolmården. Och att man då har en långt, långt mer säkerhetsåtgärder i besök. Om Kolmårdens djurpark hade följt Arbetsmiljöverkets riktlinjer och följt arbetsmiljöskydds, alltså arbetet runt omkring där, hade olyckan kunnat förhindras? Med största sannolikhet, ja.